Traditionen är viktig för många. så Därför tyckte jag inte att den ska bara försvinna. Så tänkte jag att jag söker som kandidat. Och för att det är jätteviktigt att sprida glädje och ljus under liksom överlag. Och under liksom världssituationen. Den är inte så mest bra. Så då är det speciellt viktigt att det sprids ljus. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Um, no, jag är vänlig och jag är omtänksam. Så ja, det är liksom, jag bryr mig om andra och eh, jag talar med vem som helst. Vad betyder Lucia-traditionen för dig? Mm, det är liksom, det har alltid varit lucia, så jag tycker att det hörs till att det ska vara fortfarande lucia. Och det skulle vara jättesynd om det, det skulle inte ha blivit av. Och ja, det är nog viktigt att man Visa glädje och ljus. Vilken är Lucias viktigaste uppgift? Att sprida ljus. Den här Lucia-insamlingen går ju till ett gott ändamål och till människor i behov av stöd. Om du skulle få välja något ändamål för Lucia-insamlingen i Östnyland i år vad skulle du vilja ge pengar till? Jag har inte exakt vart, men sådär att människor som behöver verkligen hjälp. Till exempel så unga som typ är utslagna, så äh, unga och för andra som verkligen behöver hjälp